4215 eller 4209 från Lanterninen. Längst upp i fyren ser man två roddbåtar A och B på rätt linje mot fyren. Okay. Under vilken höjd vinkel X syns Lanterninen från A? Okej, okay. Jaha. Ja, vad skulle vi göra? Vi tänker att det här är 90 grader här. Ser det? Rätt linje mot fyren, ser det? Rätt linje mot fyren, så det måste vara 90 grader. Så har vi. Vi måste räkna den här först. Den. Så har vi, om vi kallar den för x, så har vi 90 grader plus 47 grader plus x är lika med, vad heter den då? 180 grader. Så har vi 137 grader, och därmed x är lika med 180 grader. Så drar vi med 137 grader. Så har vi x är lika med 3. Det är 43 grader. Så den här är 43 grader. Nu ska vi kolla det stora x. Åh, jag skulle ha använt. Skulle ha använt i där ju istället. Ja. I istället skulle jag ha använt. Så den här i. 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 Okej. Okay. Nu ska vi ska räkna x. Så har vi x grader där. Och därmed 90 grader. Hoppas att ni ser det. Den som jag räknar här nu är den här. Här är i. Det här är 47. Och det här är 90. Den som jag kommer att räkna nu är exakt samma där. Men den här är 90. Den här är x. Men den här är i plus 18 grader. Hoppas att ni ser det. Alltså den här hela där. Så x plus 90 plus i plus 18 grader är lika med 180 grader. Så har vi x i grader. Har vi 90 grader och därmed 43 grader och därmed 18 grader är lika med 180 grader. Grader. Så x grader är 151 grader är lika med 180 grader. Så det är med 151. Så x upphöjt till x nu. Inte upp till 0 är, vad blir det? Den här är 0. Så har vi 9. 29 grader. Så den där är 29 grader.